Andreas. Kom hit då istället för att gå omkring och fira. Thank you.
verkligen tillstånd att stå här? Vackert väder. Mm, idag ja. Säljare i kvarteret. Korrekt. Ja, men då får jag väl komma ner till dig om det kniper. Jag menar, ibland orkar man bara inte ställa sig och laga mat till sig själv. Nej, då får du komma ner till mig och ta en korv. Ja, jag menar det. Ja, ja, lite lyx måste man ju unna sig även om det svider i plånboken. Välkommen då ska du vara. Tack. Okej, okay, day of today. 9:30 kommer Joanne upp så att ni kan diskutera presentationen inför bankkampanjen. 10:30, presentation. 12:00, lunch med flickvännen. 1:00 p.m. ska du träffa bandet för och snacka den nya videon. Ja, just det, det var någon reporter som ville skriva någonting om dina skor. Plåtning för det reportaget, 3:00. Fan, Timo! Alltså, jag måste bara säga alltså att du var så, yeah, du var så fucking unbelievable great yesterday. Håller med, 10 points direkt. Alltså, fucking, fucking, fucking great. Det måste vara häftigt att få uppleva sånt här. Verkligen.